Asper ut och leker i spåret. Ja. Nej, vi har lite reklam inför Åk en mil, vinn en bil på långfredag. Där kan man anmäla som man vill. Jag lägger en länk nedanför klippet här om ni vill anmäla er och vara med på det. Det är ju alltså att man åker en mil och sen är man med i utlottningen av den här golfen. Golf All Track som Asper ut och leker med här i skidspåret. Så... Går jättebra i spåret. Den går jättebra i spåret. Ja. Men man måste åka skidor runt den här milen. Inte använda bilen då. Utan det är den där man ska vinna. Så vi kommer vara där på långfredag. Så kom gärna dit. Och som sagt, jag lägger en länk nedanför klippet här. Ni kan använda om ni vill anmäla då. Det är en tävling som är väldigt viktig för klubben. Åsarna IK som gör att vi kan... fortsätta våran satsning, så det vore väldigt kul om så många som möjligt kunde komma. Då ska jag träna då. Ja. Vad roligare att köra bil i spåret. Ja, nu när det är så jävla fint så. Då lägger du bygga då ut och köra sånt spåret. Nej, det kommer inte att märkas nog. Jo, kanske det är lite löspistat. Ja. Här blir det väl lite, inte på djup. Jag har ju alltid en tendens att snöa efter att ha varit ute och pista. Mm. Varje precis, gång. Varje gång. Varje gång. Snöar inte på två veckor, sen är du ute och visst. Kommer det direkt. Helt hopplöst. Bra. Välkommen till Oslo, Holmenkollen. Det är fredag morgon och jag ska till staden nu och kika hur det ser ut. Kolla på spåret och testa skidor och det där vanliga man gör då. Klockan är 10 nu, så det är en fin dag här i Oslo. Det kommer nog bli grymma förhållanden. Nu får man gilla skarv. Nu får man gilla skarv. Ja, det är vlogg. Vad säger ni då, boys? Det är fint. Ja, fin väder. Fint väder. Nu står jag här i sista backen av stadion. Väldigt fina förhållanden. Och det ska ju vara likadant imorgon också, så det kommer bli en fin tävling tror jag. Så vi får hoppas att vi har en bra känsla i kroppen imorgon då. Bra skidor och bra känsla, så att ska nog det här bli roligt. Nu är jag klar. Nu är det bara att fara in och ladda. Ja, nu är det dags. Det är 50 km skate på schemat. Det är 20 minuter kvar till start. Så att nu dammar vi igång och håller tummarna för att kroppen är pigg och fräsch. Då kör vi. Det är tur man har kul i alla fall. Ja, det är det viktigaste det. Rökost då. Du, det är inget bra att röka eller om man håller på med det här? Nej, det var inte bara cigaretter heller de rökte där uppe på Krångesäten innan tror jag. Ja, det luktar lite konstigt va? Ja. Tillbaka på hotellrummet. Eller det är söndag då, jag håller på att packa lite grann. Nej, det var inget bra lopp igår. Det var en tung kropp halvvägs. Men igår kväll så började jag känna mig lite hänga också. I morse så hade jag ont alls så att... Det kan väl ändå vara en förklaring till varför man inte hade världens bästa dag igår också. Nej, man måste vara helt fräsch om man ska ha någonting med toppen att göra. Så är det. Så den här resan blev väl ingenting att skryta om. Men så är det. Det var ju fantastisk publik i alla fall. Och det är alltid roligt att tävla här i Oslo. Givetvis vill man väl ha en pigg kropp liksom. Men så är det ibland. Men det är ju det roligaste stället att tävla på i hela världscupen i alla fall. Så att jag ångrar inte att jag åkte hit i alla fall.
Så är det. Så nu ska vi be oss hem då. Jag kommer vara hemma rätt sent idag, runt 11:30 kanske. Så att klockan är snart 3, så vi åker väl buss till flygplatsen härifrån då. Så nu packar vi ihop och sen beger vi oss tillbaka till Åsarna igen då. Visst, visst. Vad står det? Jens i Emily. Vad är det här för något? Oj. Vad står det? Ja, det var långt. Vad har vi in här då? Här står det i alla fall. P.S. We saw in some vlogs that you enjoy candy. Jaså? So we hope you enjoy a small gift. Mm. De bor i Salt Lake City. Se där ja. Har de varit här? Mm. Se där ja. Oj. Har du fått lite godis? Och att vi kan bygga upp skicenter igen. Mm. Gulligt. Tusen tack, vloggfans från Salt Lake City. Mm. Här i Åsarna. Va? Som är i Åsarna. Ja. Det är inte fysiska. Mm. Han får då bära paket. Förkyld. Så det är sjukstuga här. Men vi ska ha lite paketöppning här. De här paketen fick jag för ett bra tag sedan. Men jag har ju knappt varit hemma. I vinter känns det som. Så att jag har inte hunnit öppna det. Så att tänkte göra det nu. Jajamän. Sätter vi igång. Som ni ser så är det en skierg som jag har fått hem. Har fått hem den här på lån. Så att nu har jag en skierg hemma också som jag kan träna på. Tanken var väl kanske inte att ha den här uppe. Men det är ju ganska mycket grejer i garagen nu. Så att det är ju väldigt smidigt att ha den här uppe också. Och ja, den tar ju som ingen plats. Det är ju stort här uppe. Det här rummet ska vi också göra om. Ja, planen är väl kanske att göra om det här i sommar. Men det gör inget, den får stå här uppe så länge. Så nu ska vi montera ihop den här. Thank you.
Nu har vi fått igång den här. Funkade väldigt fint. Så den här kommer nog bli några träningspass. Jag kör ju inte så mycket skijärg på vintern, men det händer väl ibland. Men jag får väl visa er ett pass någon gång framöver. Kanske vi kan köra en vlogg där jag går igenom lite olika pass jag brukar köra och sådär då. Så att det här blir ett väldigt bra komplement i träningen då. Det är ju snabbt och smidigt och väldigt bra styrketräning då. Så den här kommer vi ha här uppe och gnugga lite på. Och eftersom jag är förkyld så kommer det inte bli någon tävling i Falun i helgen. Tyvärr så kommer jag inte hinna bli frisk till det här. Det är ju tisdag idag. Så att, ja, det blir för tajt helt enkelt. Så att vi får sikta på Finland och Lahti helgen efter det då. Men vloggen är slut här. Så gilla videon och prenumerera på kanalen så syns vi nästa vecka. Ha det bra. Hej då.